Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att jag skulle sminka mig med bara produkter som kostar under 100 kronor styck. Det var en riktig challenge att plocka upp saker som bara kostar 100 kronor. Men jag fick ihop ett fullt face utan att fuska och jag hoppas verkligen att ni kommer uppskatta det. Alla produkter som jag använt är länkade här nere så att ni enkelt kan hitta dem. Och alla länkar är reklamlänkar. Jag uppmanar er också jättegärna att ni får skriva nere i kommentarsfältet om ni har några andra bra alternativ. Och gärna göra det här själva. Glöm inte bort att tagga mig så att jag får se när ni sminkar er med saker som bara kostar 100 kronor. På Instagram eller på stories eller på YouTube, vad ni än vill. Så lova att höra av er ifall ni gör det. Men nu tycker jag att vi hoppar in. Och allt jag har använt idag är under 100 kronor. Jag vill också förresten bara lägga in att ljuset är inte perfekt i den här videon. Det har gått lite från lite varmt till lite kallt och det är för att jag håller på att testa ut ny belysning. Så jag ber om ursäkt ifall det vacklar lite. Jag hoppas ni kan stå ut i alla fall. Nu tycker jag att vi hoppar in. Så då kör vi igång och det första jag tänker göra är mina bryn. Och det använder jag Technics Brow Amazing. Det är en helt fantastisk bryn som, eller brynprodukt som sitter hela dagen, är supervattenfast, jättelätt att jobba med. Den kommer i en sån här liten läppglansapplikator. Men jag brukar bara ta en pensel och dutta på själva applikatorn och sen använda penseln precis som att jag använder en pomade eller någonting annat. Jag vet också att L'Oreal har släppt en lite liknande produkt nu på senaste som jag har testat här på kanalen när jag testade nytt smink senast. Men den kostar över 100 kronor och idag kostar alla produkter jag använder under 100 kronor. När jag har fyllt i brynen så använder jag en bryngelé och den här som jag använder just nu som jag tycker super mycket om är Fiber Brow Gel ifrån Kix Beauty och det här är i färgen Dark. Den finns också i medium och light och clear. Och vad passar bättre än att den också kostar under 100 kronor när det är det vi gör. Den har en superliten liten applikator. Den är fullsmackad med fiber och den är den perfekta färgen för morgon. Nästa steg är ögonskugga och jag kommer börja prima mina lock med concealern som vi sen ska använda i ansiktet. Och det är Revolutions Conceal och Define. Det här är super size varianten, det finns också i en mindre storlek och båda kostar hur som helst under 100 spänn. Och den här är så jäkla grym både som ögonskuggsbas och concealer, men den är verkligen så himla bra. Så jag lägger den bara över hela locken och sen så ska vi helt enkelt gå in med ögonskugga. Innan vi går in med ögonskuggan så vill jag bara uppmuntra er till att ni får jättegärna skriva nere i kommentarsfältet om ni har några bra produkter under 100 kronor som ni tycker att jag borde testa, att era kompisar borde testa dem eller helt enkelt bara vill rekommendera dem eller prata om dem. Glöm inte bort att ni jättegärna får göra det så att jag liksom har mycket att läsa och svara och kommunicera med er. Ögonskuggan som vi ska använda idag är NYX nya minipaletter. Jag har två stycken, jag kommer använda den här idag som är den färgglada, men jag har också den här lite kalla varianten om det är så att ni vill se mer av den. Den här Ultimate då är Brights och den här Ultimate heter Ash. Och det finns också två till, de här kostar 100 spänn, 99 för att vara exakt. Och de här är grymma, jag gillar verkligen NYX lite större eller vad man ska säga, editpaletter. Men jag tyckte att den här verkligen är så himla himla rolig för att den här är ju så smidig att ta med när man reser och kanske bara vill ha en liten pop of color. Så den här ska vi helt enkelt använda idag. Så här ser alltså paletten ut, det är 6 stycken färger och det är 6 stycken matta färger. Inga skimriga, men det är lugnt, jag har en lösning på det problemet också. Superfin, jättebra om man bara vill ha med sig ett litet pop of color eller helt enkelt bara ha lite färg. Väldigt enkel, jag gillar verkligen NYX formula på de färgglada. Jag har lagt concealern då som vi pratade om tidigare, jag har inte satt den concealer överhuvudtaget. Men jag kommer börja med den här gröna skuggan och en lite mer hårt packad borste. Det här är en Makeup Store borste i 705. Och den packar jag längst hela min globlinje. Sedan tar jag samma borste, samma palett och den här lite gulare nyansen, lite gulare, den är väldigt gul. Packar på borsten och lägger precis över det gröna. Sedan tar jag en stor fluffig borste, det här är Sigma E40. Tar lite av den gula och börjar blända kanterna. När man är klar med själva den matta skuggan så tar jag en concealer och jag gör ju samma concealer som jag använde tidigare. Och det här är verkligen utav de bästa concealerna till just det här. Jag ska cut my crease. Och för er som inte vet vad det är så lägger jag ut lite concealer på min hand. Sedan kommer jag ta en pensel, ofta platt, nästan alltid platt. Det här är en ifrån Body Shop. Och sen kommer jag helt enkelt skära ut där jag vill ha mitt crease. Och idag kommer jag testa att göra ett ganska rundat crease för att jag tycker att det blir en ganska kul illusion.
Och sedan kommer vi lägga en annan produkt i mitten av den här liksom illusionen då. Så, nu ska vi prata om någonting från Revolution och det här är deras Eye Glisten. Jag har inte sett dem här på någon svensk hemsida så jag kommer tyvärr inte kunna länka dem, men finns på Revolutions hemsida. Men jag vill bara påminna er om att ha koll på tullregler och sådär. För från sista mars så kan det här ändras lite på grund av att Brexits handelsregler eller någonting sånt med EU ändras. Så att handla från England kan alltså snart innebära tull. Så jag vill bara säga det till er att ska ni beställa så får ni hålla koll på det själva. I inspelande stund så är det ingen tull från England, men jag kan inte lova er att det inte är det sen. Men nu är det i alla fall då Revolutions och jag tänker använda den här då som heter It's Faith. Vi har inte använt den på kanalen tidigare utan jag har använt den här röda tidigare. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Jag kommer använda den här metalliska sidan då. Och den har som en liten doe foot. Och jag kommer använda både den och en liten pensel tror jag. För att inte ha ett för tjockt lager. Och de här är suveräna. Glittrarna är fina men de metalliska sidorna är så himla fina. Wow. Som ni ser är det här faktiskt en helt fenomenal produkt. Och jag hade kunnat använda nästa steg den här. Men jag vill visa er ett litet tips som jag verkligen tycker. Jag sitter så här lite konstigt för att jag vill att de ska torka rakt. De har en ganska lång torktid. Men så fort den har torkat så sitter de där hela dagen. Men nästa produkt som jag vill visa er. Som sagt jag hade kunnat använda den andra sidan. Men jag älskar dessa så himla mycket. Det är Viva La Divas Crystal Eyeliner. Och det här är en helt fenomenal produkt. Den är så himla mycket glitter i den så man behöver inte doppa flera gånger. Den har en liten applikator och framförallt, den kostar bara 75 spänn. Så himla bra, finns i tre färger vad jag vet. Och den kommer jag lägga längst hela där jag skärt ut liksom över skimret och innan den matta. Och jag använder den här för övrigt i färgen 22 Gold idag. Under tiden som det här torkar nu så att det blir flawless så kommer jag sätta på ett par fransar också. Och det gör jag off cam, men jag kommer använda stylen Carolina ifrån Depend. De här är en ny style, de är fruktansvärt fina och jag älskar dessa. Och Depend är några av Sveriges eller universums bästa fransar. Alltså gud vad de är fantastiska och de kostar typ ingenting. Så de kommer jag också att slänga på. Så nu har jag satt på mig fransarna, alltså de här är så himla fina. Ni har bett om ett alternativ för de som inte vill ha gigantiska fransar som jag brukar ha. Depend gör jättefina fransar, de är långa, de är wispy, de här är verkligen superfina. Och det här är en sån frans som jag har i mitt kit hela tiden. För det här är de perfekta fransarna om man typ ska gifta sig eller du vet, bara vill vara så jävla snygg liksom. De här är superfina. Finns ju givetvis betydligt mer dramatiska fransar under 100 kronor, men jag tänkte att idag kör vi på något lite mer, eller lite mindre snarare. Men nu fortsätter vi direkt till ansiktet och det första jag ska använda är det här. Det här är Max Strobe Cream och då tänker ni, men Marietta det är inte budget. Men den här lilla rackan kostar 100 kronor prick. Och det kostar 100 kronor prick på massa ställen, men jag har köpt min på en MAC-butik liksom. Och det här är Reframe Pink Light som är originalet och det här är min absoluta favoritprimer. Alltså jag tror verkligen det, nej det är det kanske inte, men alltså jag har använt den här i flera år, älskar denna. Och anledningen till att jag tog med den är för att det är ändå 30 ml. Det är samma, alltså jag tittade mina från Maybelline och NYX och så. Det är 30 ml idag med och de kostar mer än den här. Så att jag tycker verkligen att den här ska ni checka in på om ni är det minsta torra eller vill ha lite glow. Jag låter alltid strobe creamen sjunka in lite grann innan jag går in med foundation. Men alltså ni ser ju glöden som jag får i huden utav den här. Den är så bra och så härligt återfuktande alltså. Foundationen som vi ska använda idag är från The Ordinary och det här är The Ordinary's Serum Foundation. Även den har jag testat ganska nyligen på min kanal, men wow. Jag gillar både den här och full coverage varianten, men jag tror ändå att det här är min favorit. Jag är lite sugen på att göra en sån här halva ansiktet full coverage varianten och den andra serum varianten och sen ha den på mig en hel dag. Är det någonting som ni skulle vilja se så skriv det här nere så jag har det med mig. Men nu slänger vi in och som ni hör så är den sjukt blaskig, men den är helt amazing. Jag har den här i färgen 1.1N och det är den näst ljusaste tror jag, neutrala. Men jag tycker att den här är perfekt på mig. Som ni ser med den här foundationen så är den väldigt, väldigt, väldigt glödig. Man behöver sätta ner den om man inte vill att den ska slip around hela dagarna. Vissa människor är så pass torra att de verkligen vill ha den här serumfeelingen. Och då kommer den vara lite kladdig liksom. Men går man emot den så kommer den att skrubba bort lite. Men
Den torkar ner lite efter ett tag, så att den inte riktigt så här kladdig hela tiden. Jag kommer att sätta ner den, men innan vi sätter ner den så tänker jag att jag går in med concealer. Och concealern har vi redan pratat om. Det här är alltså Conceal Optifine från Revolution, och det här är i färgen C1, min favorit. Wow wow, wow wow, vad bra. Ett utav mina all time favoritprodukter ever är Rimmel Stay Matte. Det ser ni på min kompakt. Jag älskar dessa. Det här är alltså 001 Transparent, alltså den genomskinliga. Den finns också i genomskinliga, men alltså den har ingen färg till sig, och den finns också i färger. Jag kommer använda den här framförallt i min T-zon, under ögonen, och lite, så lite jag bara kan i resten av ansiktet, så att jag fortfarande får behålla min glöd och att det inte blir för torr. Och mitt favoritsätt att använda den här är med Linda Hallbergs puff. Jag jobbar in puder hela vägen in i svampen. Sedan så ruskar jag om svampen lite, eller puffen lite, och sedan så sätter jag helt enkelt mitt ansikte. Alltså om jag får säga det själv, så ser min bas pretty snatched ut, tycker ni inte det? Jag ska göra klart min ögonskugga, jag kommer bara ta samma färg som jag använde nyss, alltså den gula och den gröna, under ögonen, så att det blir en liksom, en helhet i det hela helt enkelt. Lägger på lite mascara på mina underfransar, och sen ska vi gå vidare att skulptera mitt ansikte lite grann. Nu ska vi börja skulptera ansiktet, och det första jag kommer använda är Face Contour Kit ifrån Sleek. Och det här är en tvådelad med en contour slash bronzerfärg och en highlighterfärg. Och det är bronzen i den här som vi kommer använda, och det är en fenomenal. Det är en fenomenal produkt som jag tycker super mycket om, som jag tycker är super bra på alla sätt och vis. Och I love it, så att säga. I love it. Jag tar en Linda Hallberg 310 och börjar skulptera ansiktet. Jag älskar Sleeks puderprodukter. Jag tycker de är så himla bra för priset, alltså. They are amazing. Och någon annan som gör amazing puderprodukter till ansiktet för typ noll pengar är Wet n Wild. Ni vet att jag älskar deras Color Icon Blush. Det här är i färgen Apricot in the Middle. Den ser ut så här. Det är en varm aprikosig färg, och den är super fin. Den är inte helt matt, utan den har lite, den har inte glitter i sig, men den har typ som en liten sheen eller en liten glans till sig, som jag tycker är superfint. Så jag tar det helt enkelt bara på samma pensel och lägger på mina kinder helt enkelt. Och vem vore jag om vi inte toppar med lite highlighter? Och highlighter under 100 kronor är svårt, tycker jag, inte omöjligt men svårt, men en av de absolut bästa. Och jag hade kunnat tänka mig att använda en annan färg, men jag hittade den inte. Den ligger här och gömmer den någonstans. Det är i alla fall Wet n Wild's Blossom Glow Mega Glow Highlighting Powder. Och jag har även den här i Precious Petals, som är lite mer som det jag har på locket, som jag hade tänkt använda. Men den här blir minst lika fin. Det här är alltså Blossom Glow, och det här är utav de mest intensiva highlightersarna som jag äger. Och den applicerar jag givetvis med en Linda Hallberg 306. Den här highlighten är helt sjuk, den är så fin. Har ni inte testat en Wet n Wild highlighter, alltså spring och, alltså wow, den är så fin. Det här är som sagt den som är lite mer rosa tonad. Jag hade gärna haft den som är lite mer champagne, men idag så får det bli vad det är. Och oh my god, vad fin den är, alltså. Ni vet att jag är helt beroende av setting spray. Jag har en hel låda full, men jag har faktiskt inte alls många längre som kostar under 100 kronor. Jag har haft flera innan, men en som jag har kvar som jag har gillat väldigt länge, som kostar just det, 99 kronor, är L'Oreal's Infallible Mixing, nej, Fixing Mist. Men här vill jag ge ut en stor varning att det är väldigt många som får vita prickar utav den här. Jag har använt slut på en hel sån här tidigare, och ni ser att jag är en bit ner, och jag har aldrig upplevt att den har gett mig vita prickar. Men jag brukar ändå alltid spraya lite på handen och kolla, som ni ser, inga vita prickar här, för att jag vill inte riskera det. Och nu har jag liksom skakat den ännu mer, gör en till testgrej och sen sprayar jag alls. Och jag fick inga vita prickar överhuvudtaget. Men det är som ett litet, vad ska man säga, pulver här i, som man skakar upp med den här kulan. Och om man då inte gör det ordentligt, så kommer den liksom men då kommer det liksom ut. Jag vet att det är många som har problem med det. Jag har aldrig upplevt det överhuvudtaget. Men jag älskar denna setting spray. Den gör verkligen så att sminket säger
och för 99 spänn så är det amazing. Men be aware, jag har också insett att om man byter ut den här ibland, eller alltså om sättningssprayen har legat ett tag, oavsett vilken sättningsspray det är, då brukar jag ta den här, hälla den i varmt vatten eller typ koka upp lite vatten och sen sätta bara själva i, så att jag sprutar igenom den med varmt vatten så att allt löses upp. Det tycker jag är en bra grej. Vissa har bättre mistar än andra, och jag brukar använda de här till de dåligare mistarna, om ni förstår. Jag gillar ju när den är så här intensiv liksom. Det gör inte alla, kan jag säga. Sista steget i dagens lilla tutorial är liquid lipstick. Ni vet om att Nalm Cosmetics liquid lipstick är min absoluta favoritformula. Det här är sjukt. Jag har alla deras liquid lipstick. Det är mina absoluta liquid lipstick. Och det bästa, under 100 spänn. Det de säljer också i 3-pack etc etc. Men woho, det här är så nice. Jag tror att jag ska använda den här, och det är i färgen Sand. Jag har som sagt alla deras liquid lipstick, så jag kan välja ganska fritt. Men nu tycker jag att vi lappar på lite utav Sand. Jag tror att den kommer passa bra till det här. Och där har ni den färdiga looken. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt när jag bara använde smink under 100 kronor. Gör jättegärna den här lilla utmaningen själv. Kolla på era sociala medier eller bara för dig själv. Gör den roliga challengen och försök att sminka dig med bara grejer under 100 kronor, så lovar jag att bli chockad över hur roligt det är. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att ni gärna får skriva era favorit billiga produkter här nere i kommentarsfältet, så att vi alla kan dela med oss av våra favoriter. Ha en jättebra dag annars, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!